Tunga tappen för AIK inför den här säsongen. Han är klar för Premier League-klubben Brighton. Och nu kommer han, liksom Victor Fischer, ett prestigeförvärv det här. Cissé. Fischer sprang in i Faraj. Han har sina mittbackar just nu. Där AIK har spelat igång. Fischer haft mycket boll sedan han kom in. Bara några minuter in. Victor Fischer. Oj, vad bra han gör det där. Och så spelar. Fischer. Fin överstegare förut. Vad gör han den här gången? Han har två spelare emot sig. Nu är det till Fischer. Modesto som spelar in den och så förlänger Fischer vidare där på högerkanten innan Victor Fischer har varit en attraktion sen han kom in i spel och så släpper han över. Det är bollen bra tänkte jag säga, tappar den samma sen Fischer. Fischer. Björnström. Tillbaka till Fischer. Bra samarbete de sitt. Fan försök. Av Ribeiro, men bollen nådde aldrig. En stick som han gjort under matchen. Fischer den här gången. En Sabiomba i ryggen håller undan bra. Fischer. Tillsammans med Bilal Hussein. Så kommer bollen ut då på. Victor Fischer. Men det där var kanske väl avancerat i den farten. Durmaz. Fischer. Åtta minuter kvar. Plus tillägg förstås. Victor Fischer. Så kommer skarven. Victor Fischer kan skjuta därifrån. Oj! Och bollen tar i virket. Jättemöjlighet för AIK från en svår vinkel. Och Larsson. Fischer. Släpper ut bollen på högerkanten. Fischer tar hand om den. Lång. Fischer. Visst, när du har lite boll så som de har haft här stora delar av matchen så får du alltid räkna med att någon målchans här och där kommer du släppa till. Men till stor. Bortre delen. Och här då för Fischer som skjuter! Och räddningen från Fagerström. Bra.